2250, 40 bilister passerade polisen hastighetskontroll. 8 av dem körde för fort. Hur många procent var det? Sorry, 8. 40-delar. Vi kan kanske förkorta den med 4 då. 4 där. Så 2/10. Så om vi förlänger den igen med 10 istället, så får vi 20/100. Då ser vi att det är 20%. Hur många procent är det? 20%. Om ni vill så ni kan väl dividera det här 40. Så om vi har 8 dividerat med 40, det går inte. Så har vi 0,0 där ändå. Så 80 dividerat med 40, det är 2. 0,20. Och det vet ni att 0,20 eller 0,2 eller 0,20 är 20%. Ja. Den kan ni göra också.